Nu ska Melilla citera lite av The Cap Song, för hon såg hur jag gjorde videon. Och nu är hon, jag har tränat i 2 timmar och hon är ju alltid med mig så. Ja, ja, ja. Kör. Kör den här. Sitt. Nej, inte datan. Här. Cap Song, här. Hon gjorde The Cap Song! Ja. Så. Ja, där gör du The Cap Song. Så jag var duktig, hon är nice, hon är bättre än mig. Anel, klapp, klapp. Klapp, klapp. Hon gör mig så stolt. Det märks att du är min syrra. Michael Jackson. Så bra. Bättre med Michael Jackson bakom dig där. Nej, men sluta. Hoppas ni gillar den här videon. Och verkligen duktig baby. Hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte att prenumerera. Och gilla den här videon. Så ja, jag har faktiskt gjort en där jag gör en kapsel och lär er. Men jag hoppas ni gillar den här videon. Och så hörs vi. Hej då.